klar, da? Kom igjen, da! Svensken ryker. Svensken ryker. Ja, ja. Vi får ta det her, da. For det møtt Karam som ute. Han på vei inn i sendinga si. Han gir litt Falun med Brynte. Oi, oi, oi! Se! Brødrene Northug. Brødrene Northug går rett videre til semifinalen. Sorry, vi midt i sprinten her. Det koker i Falun. Robin, nå må du følge meg. For deg som ser på det her nå, så er jo selvfølgelig dette irrelevant. Men for oss akkurat her... Brannstad videre også. Her er det norsk fest på VMs første dag. Men, Robin Bryntesson, vi må snakke om det som skjedde i går. Da var det jo kvalifiseringsrenn, eller ja, litt stygt sagt, umpa-lumpa-renn. Og på merkelig vis klarte du å bli landslagssjef for Marokko. Se på det her. India, Iran, Marokko. Yeah. Her er altså beviset, et offisielt dokument fra det internasjonale skiforbundet på at Robin Bryntesson er landslagssjef for Marokko. Her har du underskriften hans. Dette er ikke tull, altså, dette er ekte. Men Robin, hvordan skjedde det her? Vi fikk altså veta at det skulle komme en kille fra Marokko, og da vi vel träffade han, da hadde han tappet sine skider. Han hadde knekt en stav. Han hadde for små skiskor. Han hadde glemt å melde seg på. Ja, han var fullstendig hjelpesløs. Så han måtte jo hjelpe. Hi, my name is Samir Azimani. I'm a skier from Morocco. And I'm here in my first Nordic Fees Ski World Championship. Og vi er hans trenere. Yes! Yeah! We will help you. We have fixed your own waxing cabin. I need to take a photo. Samir has his own weapon. You don't have to push your hard. Don't push your hard. I broke two pulls, so just in one. So how come can you start to be a cross country skier in Morocco? I start skiing in Sahara. And now, when you get tired, try to look up really good. Thank you. Now you just have to believe in yourself. Your technique look good, your skis are perfect. I think we're done here and we have to go to the start. And the feeling is that nothing can stop you. Yeah, really good. Come on. Okay. Oh, vi må ge han lite självförtroende i alla fall. Han tappar chippen på vägen till start, tappar han såklart chippet. Good luck now for me. Thank you. Hopp, hopp! Här kommer 17, han är ju 16. Vad har hänt nu? Hopp, hopp, Chili! Fan, Chile har ju kört förbi Samir nu. Hej, Brasilien! Ja, här, nu jävlar! Nu kommer han, vet du! Nu är han på G här! Nu är han på G här! Look up, look up, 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 up! Kom igen, kom igen! Really, really good! Your position at 6.3 kilometer is 25 now! Come on, just work it our way! Work it our way to the top! Come on! Do it! Come on, Samir! Up, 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 up! Fy fan, han hade... Han jobbar bra, då? Mycket, mycket bra! Så ska det se ut! Mycket bra jobbat! Vilken kämpainsats! Men en bra tid! Ja, det är en kungtid! Det är en tid! Kolla fighting facet! Mycket, mycket bra! Vilken kämpainsats! Pop the champagne. Yeah. For me, it's forbidden by religion, but. Thank you very much. So what was the score? Number 60? 62. Out of 66. Yeah. Are you happy about that? I am 62. Yes. So, yeah. And there is 66 racer. Yeah. So I'm not the last one. You're not the last one. Oh. I invite you to have a drink. To have a drink? Okay. Okay. A free, alcohol-free drink. Let's go. Great. Morten? Ja, nå er du i bildet, Morten. Nå er du inne i bildet. Det er veldig hyggelig, altså, men du er inne i bildet vårt. Tjena, Kalle. Tjena. Her har vi Kalle Halvorsson med oss. Hva sier du om dagen? Nei, det er skitbra, da. Jeg lover at jeg kommer sterkere tilbake. Ja, bra. Det er veldig bra. 100 meter. Aner ikke hva han heter. 100 meter? Ja. La oss ta en klem, en felles.
Söt jente. Men Robin, det var en svensk till ute. Det var bra. Det var i semifinalen. Det var många svenskar som inte kom dit. Ja, jag slog det var viktigaste. Nej. Det är gott att höra. Hörte du det? Vi är på lag mot Sverige. Det blir norsk-svensk duell. Det är två norska och en svensk och en polack. Stina vinner. Marit Bjørgen är världsmästare i Falun. Gratulerar med sølv. Det är faktiskt något att gratulera. Gratulerar med guld. För en start på ski-VM. Imorgon kan du kanske säga si det är en liten dupp. I hvert fall intressen här i Falun för det är ju kombinert och skihopp för kvinnor som står på programmet. Brynte vet svenske var kombinert här. Ja, vi har ju det i Sverige också. Det är skitstor sport. Det är där man har en bössa på ryggen och så får man in så här och så får man skjuta ner. Det är skiskytting. Nej, det är skiskytting. Är det? Men kombinert är gøy och vi har ju massa norrmän på start och de norska gutta har mye mer på lager än du kanske skulle tro. Jag heter Jørgen Robak och är Olympic champion. Yeah. Hva har dere i dag? Har dere ett sølv? Ja. Vi har to gull, og dermed er vi nødt til å runde av dagens episode av Helt Ram, gi litt Falun. Bær meg! For en tung kål, da! Han är på väg in i sändningen si. Han ger lite Falun med Brynte. Oj, se bröderna Nordtug. Bröderna Nordtug går rätt vidare till semifinalen. Sorry, vi är mitt i sprinten här. Det koker i Falun. Robin, om du följer med. För dig som ser på det här nu så är ju självklart irrelevant, men för oss Brandstad är vidare också. Här är norsk fest på VM:s första dag. Men Robin Bryntesson, vi måste snacka om det som skedde igår. Da var det jo kvalifiseringsrenn, eller ja, litt stygt sagt, umpa-lumpa-renn. Og på merkelig vis klarte du å bli landslagssjef for Marokko. Se på det her. India. Iran. Marokko. Yeah. Her er altså beviset, et offisielt dokument fra det internasjonale skiforbundet på at Robin Bryntesson er landslagssjef for Marokko. Her har du underskriften hans. Dette er ikke tull, altså. Dette er ekte. Men Robin, hvordan skjedde det her? Er det i farten? Ja, nå er du i bildet, Morten. Nå er du inne i bildet. Det er veldig hyggelig, altså, men du er inne i bildet vårt. Ja. Tjena, Kalle. Tjena. Her har vi Kalle Halvorsson med oss. Hva sier du om dagen? Nei, ja, det er skitbra. Jeg lover at jeg kommer sterkere tilbake. Ja, bra. Det er veldig bra. Har du mye, du? Aner ikke hva han heter. Har du mye? Ja. La oss ta en fellesplikt. Søt jente. Men Robin, det var en svenske til ute. Det var bra. Det var i semifinalen. Det var många svenskar som inte kom dit. Ja, jag slog det var viktigaste. Nej. Det är gott att höra. Hörte du det? Vi är på lag mot Sverige. Det blir norsk-svensk duell. Det är två norska och en svensk och en polack. Stina vinner. Marit Bjørgen är världsmästare i Falun. Gratulerar med sølv. Det är faktiskt något att gratulera. Gratulerar med guld för en start på ski-VM. Imorgon kan du kanske si det är en liten dupp. I hvert fall interessen här i Falun för det är ju kombinert och skihopp för kvinnor som står på programmet. Brynte vet svenske var kombinert här. Ja, vi har ju det i Sverige också. Det är skitstor sport. Det är där man har en bössa på ryggen och så får man in så här och så får man skjuta ner. Det är skiskytting. Nej, det är skiskytting. Är det? Men kom ner. Bam. Det får han då. Han jobbar bra då. Så ska det se ut! Mycket bra jobbat! Vilken kämpainsats! Ja, bra tid! Ja, det är en kungtid! Det är i alla fall tid! Kolla fighting facet! Mycket, mycket bra! Vilken kämpainsats! Pop the champagne! Yeah. For me, it's forbidden by religion, but... Thank you very much.
So what was his score? Number 60? 62. Out of? 66. Yeah. Are you happy about that? I am 62. Yes. So, yeah. And there is 66 racers. Yeah. So I'm not the last one. You're not the last one. Oh. I invite you to have a drink. To have a drink? Yeah. Okay. A free alcohol-free drink. Let's go. Great. When you get tired, try to look up really good. Thank you. Now you just have to believe in yourself. Your technique look good, your skis are perfect. I think we're done here and we have to go to the start. And the feeling is that nothing can stop you. Yeah, really good. Come on. Okay. Ja, vi må ge han lite självförtroende i alla fall. Han tappar chippen på vägen till start, tappar han såklart chippet. Good luck now for me. Thank you. Upp, upp! Här kommer 17, han är ju 16. Vad har hänt nu? Upp, upp, Chili! Fan, Chile har ju kört förbi Samir nu. Hej, Brasilien! Ja, här, nu jävlar! Nu kommer han, vet du! Nu är han på G här! Nu är han på G här! Kom upp! Kom igen, kom igen! Really, really good! Your position at 6.3 kilometer is 25 now! Come on, just Working our way to the top, come on, do it, come on! Vi fick alltså veta att det skulle komma en kille från Marocko, och då vi väl träffade han hade han tappat sina skidor, han hade knäckt en stav, han hade för små skiskor, han hade glömt att mält sig på. Ja, han var fullständigt hjälpeslös, så han måtte ju hjälpa. Hi, my name is Samir Azimani, I'm a skier from Morocco, and I'm here in my first Nordic FIS Ski World Championship. Och vi, vi är hans tränare. Yes. Yeah. We will help you. We have fixed your own waxing cabin for this race. I need to take a photo. Samir has his own waxing cabin. You don't have to push your hard. Don't push your. I broke two pulls, so. Just in one, so. How come can you start to be a cross-country skier in Morocco? I start skiing in Sahara. And now